Jag är 25, jag behöver en resa till Dubai. Alltså jag vill se snygga killar och klä av mig och dricka drinkar. Som slavar bär fram till dig så typ. Nej, ja. Precis, byggs en ny fotbollsstadion och kommer springande bara för att kunna servera. Nej men snälla, ja. Det här är vardagsfilosofiska rummet. Det är den totalt omoraliska Victor Linné. Ja men tack Anna, vad fin du är. Och det är den dumma kossan Molly Hammar. Right. Ja, jag är nöjd med min presentation. Och du är helt sjuk i huvudet. Det här var första gången jag lärt Hanna presentera gästerna och det kommer ju inte hända igen. Ja, nej men vet du vad, det här var den bästa introduktionen jag fått i hela min jävla karriär. Hej Molly. Hej min älskade. Hej gullis. Du, vad bra du var i Benjamins. Åh, tack, det var ju mysigt. Du var så rolig, du var vacker. Ja. Du var intelligent. En vacker kossa. Du sjöng bra. Det var en fröjd för mina ögon. Och vad bra du var i Petris spel, Viktor. Ja, men tack så mycket. Otroligt. Behöver inte battla så här. Det är ingen tävling eller? Precis. Vi pratar ju om etik och moral här. Ja. Framförallt. Inte så mycket musik. På tal om det. Du har ju släppt, ja, men du har släppt en låt som heter Douchebag. Och jag tänkte, tänker du någonsin på etik och moral när det liksom handlar om att skriva låtar om specifika personer? Inte så kul kanske att bli uthängd som en douchebag för hela svenska folket. Nej, eller han tyckte tydligen det. Ja. Han ringde upp mig och frågade om han kunde få procent på låten. Oj, tack så. Hur douche är man då? Ni känner till vad det här går. Jag har inte ens berättat hur det går till. Nej. Men ni kanske, Hanna kunde berätta lite snabbt. Va? Vi kommer slänga olika moraliska dilemman på er och så ska ni säga då ärligt hur ni skulle göra. Och om ni väljer det moraliska, alltså det rätta alternativet, så är det ingen av oss som kommer tro på er. Precis. Ja, det låter bra. Mm. Här kommer dagens första dilemma. Okay. Du är i en parrelation sedan flera år tillbaka. Man kan säga att ni är som bästa vänner som har sex, familj, själsfränder, partners. På senaste tiden har ni börjat hänga med ett annat par som är superkul. Ni lagar spännande måltider ihop och dansar och skriksjunger i soffan. En sån här blöt kväll tar du en festsig på balkongen tillsammans med det andra paret. Du känner att ni kanske håller på att bli bästa vänner. När tjejen går in så är det bara du och killen kvar. Ni är fulla och fnittriga och något hett ligger i luften. Ni hör hur din partner och tjejen tjoar och kimmar där inne. Så plötsligt så drar killen dig till sig och kysser dig. Du blir alldeles svettig och varm, får panik men känner ett pirrigt njut. Men så inser ni att det är lite fel och går in och låtsas med ingenting. Några veckor efter balkongincidenten så hör tjejen av sig och berättar att hennes kille har fifflat eller vänsterprasslat med en massa människor bakom hennes rygg. Och hon känner sig så sårad och besviken. Det är piss för henne och hon är rasande. Hon frågar om du har fått några indikationer på att killen har flörtat och hållit på. Vad svarar du och varför? Enkelt. Ja. Det sjuka var att när jag var på balkongen och rökte förra fredagen så drog hon sig till mig och kysste mig. Jag tyckte det var skitskumt där, men vad fan skulle jag göra liksom? Men det var jävla konstigt, men så, ja, det förvånade mig inte alls. Uff! Det är sylvass, det där var bra. Det där var bra. Det förvånar mig inte alls. Va? Har ni hånglat, säger då denna killen. Har ni hånglat? Har du hånglat med min tjej? Nej, det var mer en attack. Alltså, det var, den gången vi rökte på balkongen så blev jag tilldragen. Alltså, jag blev antastad. Det här är en polisanmälan som ligger och gror. Men varför sa du ingenting? Jag menar, vi kollade ju på Ghost sen allihop i så fall. Men du vet hur du kan... Alltså, hur skulle det låta om jag kom in och sa att jag hade kysst Hanna eller Sofia? Det är ju blivit... Hanna! Freudiansk fest! Ja, nej men Viktor, är det jag som har dragit dig? Hur skulle det vara? Är det vi som inte har ciggar? Du och jag. Det låter lite som Hanna i och för sig. Du kan ju vara väldigt aggressiv i dina raggningstekniker. Nej, det kan jag inte, absolut inte. Jag har aldrig varit. Nej, men jag tycker inte det är konstigt att vara ärlig här. Det är väl jättetydligt att det var inget från min sida. Kyssen kom 100% från den andra sidan. Det är alltid trevligt att bli kysst, så att självklart hade du kunnat göra motstånd. Upp med näven och börja svinga. Säger jag det till din tjej? Förlåt? Då säger jag det till din tjej. Men gör inte det du... nu. Eller vem är det jag pratar med egentligen? Ja, du pratar med hennes kille nu. Ja, okej. Okay. Ja, då säger jag det till din tjej att du har hånglat med min tjej. Nej, men det har jag ju förmodligen redan berättat.
Men killar kan ju också ibland ta till, jag har berättat det tidigare när jag en gång var 20 år och båtluffade i Thailand och sa på en fest att en brittisk tjej, att hon var så lik Kelly Osbourne, ja. Och som jag älskar. Och då så slog hennes kille mig med en knuten näve rätt i ansiktet. Han blev så, lägg oj. Så han, det skulle kunna hända här på balkongen, menar jag. Du kysste min tjej, nu slår jag dig. Jo, precis. Men då får vi väl ta det, då. Men, är det någon som kan ta stryk så är det ändå Victor Linnér. Ja, ja, visst. Det viktiga här är att min relation inte påverkas av den här yttre faktorn som inte jag kunde vara med och påverka, mer än kanske då berättat det tidigare, men det hade varit onödigt för det var inte... Du talar sanning helt enkelt, men inte säkert att folk tror på dig. Nej, men då får jag lägga den... Du har ljugit den... mycket relationer, Victor, det känner jag. Har jag det? Nej, jag, verkligen inte. Jag tycker det är superviktigt att vara ärlig. Det är så få moraliska riktlinjer, men det är bara en av dem. Vi var ju bästa vänner, det var ju tydligt i historien. Jag tror det var en dålig grej att det var lite så här, vi har blivit som bästa vänner som ligger ibland. Men kanske det var en missuppfattning av mig kanske. Vi släpper det, Victor. Jag tänkte också på det faktiskt, att det var så... Det kanske säger mer om våra relationer vi har haft hemma än om dilemmarna kanske. Molly Hammar, känns också som att du har ljugit mycket relationer genom åren. Nej men stopp, jag är fan ängel. Lita lögner alltså. Ja, det har hänt, absolut. Ja, nej men så här, det sjukaste är att jag tror att jag har varit med om en liknande grej. Men det här var liksom i mina ungdomsår då, så att säga. Gammal är nu då? Ja, men nu är jag ju hela 25 år gammal, va? Så nu har man ju vuxit på sig. Stora lite. Tjejen. Ja, stora tjejen. Du låter som en pedofil, Kristoffer. Tack. Tack, puss. Nej, men för att jag, då var det faktiskt så att min, men det var lite så här, det var lite liknande sammanhang liksom, att jag började hångla med min kompis liksom, typ kille-ish liksom. och det var svartnade framför ögonen, alltså det var verkligen helt fruktansvärt. Under hånglet? Ja, alltså jag var kär i honom under hela den här tiden. Aha. Och hon visste det, och så fick jag chansen och sen så blev det bara så, alltså så här, det var det sjukaste jag varit med om. Och efter det här så kom jag gråtandes till henne och liksom erkände allting direkt. Så att jag, alltså, och vad sa hon då? Nej, men då behövde hon några dagar, men sen så är vi fortfarande liksom, vi är fortfarande bästa vänner. Och hur gick det med killen? Ja, nej men han Det finns en låt om honom som heter Douchebag på alla streamingtjänster. Lyssna på min album. Nej, men vad fan, vi var ju liksom 13, alltså, ja. Så här, på riktigt. Aha, eller 15, okej. 15, 16. Ni var 25. Okej, det var 20. 23, okay. I förrgår. Nej, men det var länge sedan. Men jag är nog också lite liknande Victor där, att jag har nog ganska starka ändå moraliska ståndpunkter där när det kommer till relationer. Det är ärlighet som gäller. Ganska ärliga hittills, dagens filosofer. Men det här är inte slut på långa vägar. Vi åker in i en tunnel. En kärlekstunnel. Och, eller inte vi, det är du och en person som du älskar som är liksom världens roligaste, snyggaste. Det är Oscar Schia, fast han är straight. Åh, herregud, det är min dröm. Ja, wow. Ni håller handen. Den lilla ekan som är fylld av blommor guppar på det rosa vattnet i kärlekstunneln och ja, i resa börjar. Då vill den här personen då lufta några saker med dig bara. Ja. Och undrar om det är en fullkomlig dealbreaker ifall... Han gillar att prata lite spanska då och då, speciellt i sexuella sammanhang, trots att han inte har någon koppling överhuvudtaget till det spanska språket. Mamacita. Det är fan lite... Och han kanske lyssnar mycket. Mamacita. Han kanske älskar Rosalía typ eller så. Det gör han. Så det är helt okej. Det är okej. Om hon alltid vill äta saker på sitt speciella lilla ekorrvis, alltså hålla dem i handen och gnaga. Det kan få mig att sluta, jag älskar henne ganska snabbt, men jag kommer inte säga att det är en dealbreaker. Okej. Okay. De har skrivit det här. Är det en dealbreaker ifall, Ingrid såklart, är det en dealbreaker ifall hon vägrar sova, och inom parentes, och kanske även göra annat, utan strumpor på? Nej. Ja, men är det en dealbreaker om han vill alltid till middagen titta på porr? Ja, det är det. Amningsporr. Ja, det är det. Alltid till middagen. Vad fan, är du psykopat? Hittar du på det där nu, eller? Är det en dealbreaker om man lägger upp massa bilder på sociala medier med älsklingen liksom, på, som caption, fast ni inte alls har träffat speciellt länge? Ja. Det är en dealbreaker. Ja, det tycker du är en dealbreaker. Ja, du är en av de desperataste kvinnorna vi har i detta land. Men när du träffar en som omnämner dig som älsklingen på Insta, då kastar du ut av dem. Ja, men det är fan äckligt alltså. Aha. Ja, det är det. Okej. Okay.
Du har blivit ansiktet utåt för en Pantamera-ish kampanj som går ut på att få ungdomar att tänka mer på miljön. Organisationen har valt dig för att du har ett stort genomslag och the good cause och schyssta gage fick du, tackar jag direkt. Strax efter att sociala medier och busshållplatser i Sverige runt om hela landet då, har tapetserats med ditt ansikte och uppmaningen att rädda miljön blir du erbjuden att följa med på en influencerresa som reklam för en nätbutik. Det är privatjet till Dubai, det är fest, det är poolvilla, det ryktas om att Jill Johnson ska komma förbi och dra med en låt. Oh, wow. Och det är liksom berg av nya för dig, helt gratis, antagligen barntillverkade kläder. Problemet är att hela resan går stick i stäv med kampanjen du precis gjort. Här försöker du uppmana folk att resa och konsumera mindre, men samtidigt är det här en once in a lifetime experience. Tänk Jill Johnson allt det där. Tackar du vänligt men bestämt nej eller åker du på resan och resonerar så att folk, de får väl för fan tänka själva, Molly Hammar. Det känns som att det här har hänt dig. Ja, det verkligen känns som att du har gjort det här. Ja, men det har liksom, det är inte varit långt ifrån. Nej, nej men så här, fast det vad jobbigt att det här går ut i radio. Pantamera. Ja, det är det. Vi måste pantamera. Jag är nog inte den bästa, jag är ingen miljöhjälte. Du sa ju under låten att du slänger allt i samma sopor. Batterier, metall. Men snälla, metall. Det gör Oscar också. Vad är det nej, med er ungdomar? Nej, jag glömmer aldrig, jag fick slita en påse med vad heter det, aluminiumburkar ur hans kramande händer på en sopstation i Italien. Ja, jag flög dit. Det är ju kameror. Men jag tycker ändå att det är fel att man ska slänga aluminiumburkar i pappersåtervinningen. Ja, att ni bryr er inte. Bryr er inte om någonting. Men jag gör det, Hanna. Du drar inte mig över samma kamp som Oscar nu. Nej. För att jag är faktiskt inte helt okej på att liksom sortera och sånt där. Men jag hade ändå inte kanske liksom, det är ingen kamp. Miljökampen är kanske inte den jag tar i första hand. Även om jag borde det. Jag vilken vet, alltså, kamp tar du i första hand? Kvinnokampen. Men i det här dilemmat så har du, så är du ju ansiktet utåt. Så folk ser på dig som Pantamera. Mm. Jag vet, jag försöker liksom bara snacka mig ur den här situationen helt ärligt. Det är ju kameror i mitt soprum på grund av mig. Alltså, i mitt hus. Varför då? Så jag måste verkligen skärpa mig. För jag gjorde lite som Oscar, att jag bara slängde allt i samma. Men vad fan, en person. Vem är det som håller koll? Nej, men det är en bostadsrättsförening. Putin. Ja. Vet ni att jag nästan inte har några sopor alls? Vad tar de vägen då? Nej, men jag sorterar allting och det som blir över komposterar jag. Alltså jag sorterar alla förpackningar och sen så ger jag, om det blir mat över, antingen så ger jag det till hönsen eller så komposterar jag. Ska vi ge Hanna en applåd? Nej, men Kristoffer, ditt lilla helvete. Ingen behöver applåd. Jag bara säger, för jag har nämligen ingen sophämtning på landet och det har slagit mig vad lite sopor man har om man liksom har djur och liksom, kompost. Åter till dilemmat. Jag måste ändå Victor, säga. Du sa ju det här med att hon, du var ju redan, du är, ansikt, du är för sent. Du är redan ansiktet utåt för den här grejen. Inte för kvinnokampen. Nej. Det är med Victor. Vet du vad? Alltså, fan, jag är 25. Jag behöver en resa till Dubai. Alltså, jag vill se snygga killar och klä av mig och dricka drinkar. Som slavar bär fram till dig, så typ. Nej, ja! Precis, byggs en ny fotbollsstadion och kommer springande bara för att kunna servera. Nej, men snälla, ja! Det har du förtjänat, Molly. Jag tack, håller med. Snälla, så tack. Jag hade faktiskt gjort det. Efter allt hårt arbete. Ja, Victor. Tack. Nej, men jag tyvärr, om jag har skrivit på pappret för Panta så kommer jag ju bli förbannad att det här erbjudandet kommer nu direkt. För jag tycker att det blir så jävla hyckligt. Men med det sagt så skiter jag ju fullständigt i allting. Du får vara, kläderna får vara sydda av barn, slavar till höger och vänster. Alltså, det mest kemiska flygplan någonsin som släpper ut dubbelt så mycket tar vi dit. Det spelar ingen roll. Men nu har jag ju skrivit på det första pappret. Det är för mycket ögon. Som... Du har ändå sån hård arbetsmoral även om du inte har någon annan moral. Nej, men det känns som att fallet blir så högt när man ska hålla på och spela god och sen så plötsligt gör något ont. Då kan jag lika gärna, om det fanns mer pengar i Dubai-resan, om det fanns stålar inblandat där, så hade jag ju tackat jag till det hellre. Alltså förmodligen hoppat av och panta mer och bara, vet du vad, jag lever life, jag är här för pengarnas skull. Jag gör allt för pengar. Okej, men Victor, det här då, om du måste välja, vem skulle du helst ligga med? Ja, men nu är ni helt, nej men sluta, det där är bara äckligt, det är inget moraliskt dilemma. Men du har ju inte hört klart. Ja, jag vet ju att du är på väg, det är väl inget. Vart är jag på väg? Herregud, vi är inne i incestlådan, Hanna. Vi är inne i incestlådan. Hur visste du det? Jag känner dig så väl, Hanna. Så väl. Hur visste du det? Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då.